Varmt välkommen upp Jonas Olofsson, professor i psykologi vid Stockholms universitet. En varm applåd! Ja, och du Jonas, nu har vi inte någon trumpet här, men vi tänkte att vi är ju snart i Nobelpristider. Mm-hmm. Ja. Och jag vet att ni har jobbat och snickrat ihop en motivering. Ja, precis. Och jag tänkte få läsa den. Så jag företräder alltså juryn för det här populärvetenskapliga priset. Och vi har haft, vi har den stora äran då att utnämna Amat Levin till årets pristagare. Och motiveringen lyder så här. Amat Levins gränsöverskridande folkbildningsprojekt Svart historia fångar vår kaotiska, spänningsfyllda samtid. Att den svarta historien saknar geografiska gränser, att den finns mitt ibland oss, blir en angelägen ögonöppnare som Levin tar med sig när hans projekt utvecklas i olika former och format. Amat Levins arbete tränger in i identitetspolitikens kärna genom att lyfta det universella och världsomspännande i den svarta historien. Ett originellt arbetssätt, ett angeläget ämne och en tydlig röst. Värd Natur och kulturs populärvetenskapliga pris 2023. Det gör vi en varm applåd. Varmt välkommen upp, Amat Levin. Okej, wow. Tack, tack. Mm-hmm. Så fantastiskt. Och det är ju inte bara att du får ett diplom och blommor och en statuett, utan du får ju även också 250 000 kronor. Mm. Så det är ett fantastiskt pris som ni delar ut varje år. Och som vi säger, en väldigt värdig vinnare. Tack så mycket. Jag tänkte, ville du säga någonting? Någon typ av improviserat tacktal efter filmen? Det känns som att jag vill inte upprepa för mycket. Ni hörde ju mig pladdra på här ett tag. Men det känns ju otroligt kul, måste jag säga igen. Understryka det verkligen. För det här är ett arbete som jag har gjort på egen hand. Alltså jag sitter väldigt mycket på min kammare och läser igenom ganska ibland tunga historieböcker. Och det är inte världens mest tacksamma jobb alla gånger. Så det är jättekul att det uppmärksammas på det här sättet. Och just det här med att det populärvetenskapliga tycker jag är kul, för att det som jag gör, jag försöker alltid vara tydlig med det, att jag är inte en historiker. Utan min roll som journalist tänker jag mer är att fungera som en brygga mellan akademin och folket eller gemene man. Och det är ju det jag hela tiden försöker göra. Att många av de här historiska böckerna jag läser, de är ju väldigt avancerade och ganska svåra och komplicerade på grund av att det rör sig om så komplicerade ämnen. Men jag försöker då koka ner det här och göra det så lättillgängligt och lättförståeligt som möjligt. Så det känns väldigt kul att just att juryn såg det på något sätt. Och just det här också med okunskapen som var hela skälet till att jag började med det här arbetet. Jag var inne på det i den här filmen, att poängen är inte att hålla på att skamma folk med det här. Och det vill jag också understryka en gång till. Jag försöker ju vara tydlig med att vi alla är påverkade av det här. Och det är också därför jag inleder hela min bok med ett citat från en historiker som heter Hugh Trevor Roper. Som var en brittisk historiker som var väldigt känd då på 1900-talet, mitten av 1900-talet. Som gav ut boken Hitlers sista dagar på 40-talet och... I en av hans andra böcker som kom ut 1965, vilket är en intressant tid. Det är precis när kolonialperioden håller på att gå mot sitt slut. Och bland människor som är unga på 60-talet så har det uppstått ett stort intresse för just Afrikas förkoloniala historia. Och den här då historikern som undervisar på Oxford University och har massa studenter. Man märker i den här boken som heter The Rise of Christian Europe, att han är ganska irriterad över den här utvecklingen. Och han skriver, nu har inte jag det citatet framför mig, men han skriver i stort sett att i framtiden kanske jag kan undervisa er om Afrikas historia, men idag, alltså 1965, så finns det ingen historia att lära ut. Det enda jag kan lära er om är vad den europeiska mannen har åstadkommit på den här kontinenten. Och det här var ganska, skulle jag vilja säga,
talande för hur akademin här i västvärlden såg ut och såg på Afrika in på 1960-talet. Det finns till och med vissa exempel från tidigt 1970-tal. Så det är inte någon slump att det här har på något sätt följt med. Det har ju såklart förändrats sedan dess. Men jag tror att det här har levt vidare i det omedvetna ganska mycket. Mm. Och ja, det är därför jag påbörjade det här arbetet en gång i tiden. Och det du har gjort jackar ju in också helt fantastiskt i det vi har diskuterat under hela dagen. Att kunna, som vi säger, att du också kan lära upp ChatGPT de här vita fläckarna som finns. Jag kan också tipsa alla er som inte, jag tror många av er har Instagram, men ni kan gå in och följa Svart historia. För du har ju också, du är en väldigt duktig pedagog, så det är korta, det är lite nudging och på några minuter så får man lära sig, ska vi säga, nudge i den svarta historien. Så det blir nästan lite beroendeframkallande att man vill veta hur gick det sen då? Och så kommer det ett nytt inlägg helt enkelt. Otroligt smart och fantastiskt. Så det är väldigt roligt att du har fått det här priset, och nu är det så här att nu kommer ju också någonting som är bland det mest svenska vi har, och det är ju faktiskt en fika paus. Det finns ju ingenting som stoppar oss från det, AI-generation, allt möjligt. Så att, och sen är det så här att i denna kaffepaus så kommer du finnas där ute, och du har precis kommit ut med din bok Svart historia som kommer säljas väldigt förmånligt pris, och jag antar också att du kommer signera den. Absolut. Så kan det bli årets julklappar, Matt. Man måste tänka stort helt enkelt. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack.